Här på Tjörn ligger Nordiska akvarellmuseet, ett helt unikt museum ägnat åt akvarellkonsten. Och här pågår just nu en fantastisk Magritte-utställning. Missa inte den! Och är du ändå på Tjörn, då får du inte missa skulpturparken i Pilarne heller. Och där kan du möta Anna. Vem är det då? Ja, häng med till Tjörn så får du se. Nordiska akvarellmuseet börjar ju som ett initiativ från Nordiska akvarellsällskapet som bildas 1989. Och då tänker det här akvarellsällskapet att det behövs ett museum för akvarellkonsten. För det har det inte funnits i Sverige innan dess. Nej, det är ju så. Och det här sällskapet har också en stark idé om att det finns något särpräglat nordiskt i just akvarellen som de vill lyfta. Så. Och så driver de på den här frågan ganska hårt och de sträcker ut sig och frågar, tror jag, över 40 kommuner i regionerna här runt omkring då. Ja. Så. Och ett svar som de får in på det här då, det kommer ifrån Tjörns kommun och som de senare också kommer att fastna för. Så. Vad var det som de fastnade för som Tjörn hade? Jag skulle nog säga att det som Tjörn skriver fram då är en väldigt stark vilja i att verkligen göra det här. Man har ett väldigt gott självförtroende, det hade man då, det har man än idag. Och det är något som man inte kan ta ifrån öarna längs västkusten. Alltså. Och i det här fallet särskilt Tjörn då, för att de tar ju hem det här. Så. Och sen är det förstås läget, det fantastiska läget vid havet. Absolut, det hör ju också till. Men jag tror, om man ska liksom bli mer så här, liksom varför, så tror jag också att det som man skrev fram var ett museum som ville vara en del av samhällsutvecklingen också. Så, inte bara till för nordisk akvarellkonst faktiskt, utan man ville vara till för att bygga samhället. Och det har ju också hänt. Alltså, museet har ju förändrat Tjörn. På vilket sätt? Turismen har ju ökat något enormt. Det finns folk som har räknat på det, men sådana här kringeffekter som att det har ju skapat fler arbetstillfällen som inte hör direkt ihop med museet, men som effekter av det. Så också att man har stärkt sitt kulturliv generellt. Det är sånt som har hänt. Och sen också då, det kanske man inte tänker på, men det fanns med också från början väldigt tydligt att man skulle bedriva en pedagogisk verksamhet där skolan skulle liksom få ta del av museets verksamhet på ett tydligt sätt. Och man riktade verksamheten, och det gör vi fortfarande, alltså mot kommunens skolor men också mot regionen. Och sen klart, sen blir det lite knepigt att hinna ta sig hit om man sträcker sig ännu längre. Men sådana grejer har vi på gång med idag. När den digitala utvecklingen har kommit ikapp så kommer vi att kunna sträcka oss längre även där. Och men ni har också bra regionen. Många besökare som kommer, i synnerhet kanske under sommaren. Ja, det är ju hur mycket som helst. Det är ju ett vanligt år så ligger vi nog, det slår lite, men vi brukar räkna och säga någonstans mellan 100 och 200 000 besökare per år. Så ligger museet ungefär, runda slängar. Det kan skifta. Men just det här att vidga gränserna för vad som ryms i akvarellmåleriet som begrepp, det är ju någonting som är typiskt för museet. Ni har ju verkligen jobbat med det. Ja, det hade vi också med tidigt, att vi ville prova det begreppet. Jag tänker att både bra konst och bra museer, de får ju oss att tänka om och tänka annorlunda. Och kanske till och med vakna på natten, vet jag. Men det som vi har hos oss här, det är ju det att vi vill kika på akvarellen och undersöka den. Liksom. Hur ter den sig traditionellt? Vad har den liksom med sig historiskt? Vad har gjorts? Så. Och sen också kolla på materialen i akvarellen. Vi liksom plockar isär det till och med. Så här, pigmentet, vattnet och pappret. Och sen då, med det så kan man då koppla till att man jobbar och ser på akvarellen utifrån ett idéperspektiv, helt konceptuellt. Vad blir det när det bara blir idéer av det här? Vad kan det innebära för typ av konstnärliga uttryck? Och jag tycker nog att vi genom åren har rymmer och kommer att rymma allt det här också. Att vi provar de här delarna och undersöker det. Och också faktiskt, för man kan ju ha en väldigt stark förväntan av vad man ska få när man kommer hit som besökare, att man, vad är en akvarell liksom? Ja, vad är en akvarell då? Ja, det kan vi ju prata om då. Men den enkla förklaringen är ju att det är vattenfärg på papper, såklart. Men vad händer hos oss när det inte är det?
när det är någonting annat, när det hävdar någonting annat faktiskt. Hur närmar vi oss det? Och då kommer man ju till de här frågorna. Vad är konst? Och vad vill konsten med mig? Och då måste vi börja svara på dem. Vi måste ta till oss det här och uppleva det. Och fram till den 4 september så pågår en stor Magritte-utställning. Och det är ju den första i sitt slag sedan Moderna Museet hade sin stora Magritte-utställning 1967. Och den här utställningen har fått namnet Idéernas laboratorium. Varför det? Den här utställningen, den fokuserar ju väldigt mycket på René Magrittes verk på papper. Och det är just i de här papprena då, det är väldigt mycket brev och anteckningar och så. Och det är ju där som väldigt många av hans idéer börjar och där de tar form. Och i den här utställningen så kan man ju spåra de här idéerna från breven och skisserna och sen till gouacherna då, som också är ganska ofta förlagor till de stora oljemålningarna. Det är så roligt när man går som besökare och tittar, för att han är ju väldigt noggrann med att skriva till sina vänner om hur han tänker sig saker och vad han har för problem och hur han tänker sig att man kanske ska vända på perspektiven eller hur ska man göra. Så att han för ju hela tiden en dialog med sina vänner om konstverken. Och så ser vi de här, först de små brevskisserna och sen, som du sa då, en lite större skiss och sen slutligen en gouache. Och så kan man spåra det färdiga konstverket, många konstverk som vi känner igen, vi som gillar Magritte. De här breven som han skrivit till sina vänner, de är ju också medlemmar i den belgiska surrealistgruppen. Och det han frågar efter i de här breven, det är ju ofta namn på verken då. Så titlarna på de färdiga konstverken, de är ju ofta påhittade av hans vänner. Och det där är ju väldigt roligt att se just den här dialogen, som det är en väldigt generös dialog vännerna emellan. Men det är ju intressant också, du pratar om surrealistgruppen i Belgien. Det fanns ju en surrealistgrupp i Paris också. Men de här två, Brysselgruppen och Parisgruppen, de har ju lite olika inriktning. Hur skiljer de sig åt? Ja, de skiljer sig ganska mycket egentligen. För Parisgruppen, de var ju mycket mer intresserade av det undermedvetna och drömmar och sådär. Men den här gruppen från Bryssel då, där handlade ju så mycket mer om verkligheten. René Magrittes bilder är ju, som han säger själv, det är det vi ser. Ser vi ett glas som svävar i luften, då är det föreställer. Och där finns inte de här symboliska meningarna eller de här dolda betydelserna, utan det handlar så mycket om just vardagliga objekt, fast på ett mer surrealistiskt sätt, helt enkelt. Han lyfter ju fram de här vardagliga objekten, och vardagliga objekt som vi oftast kanske inte tänker på därför att de är så vanliga. Ja, precis. Objekt vi använder dagligen. Glas eller skor eller paraply som han på något sätt försöker ge ett nytt ljus, så att vi ska lägga märke till dem och uppmärksamma dem på ett annat sätt. Och vill man så kan man ju tänka sig att det har någon sorts filosofisk dimension också, att man ska värdera allting i tillvaron och inte se någonting som inte inordnar saker i hierarkier. Ja, det säger ju faktiskt René Magritte själv, att han ser sig själv snarare som en tänkare än som en konstnär. Och att just måleriet blir det sättet som han uttrycker sig igenom. Fast Johan, om man går där nere i utställningen så tänker man, vilken fantastisk konstnär. Vad extremt begåvad han är och vilken bred skala hans begåvning spelar över. Ja. Verkligen. Och i den här utställningen så ser man ju verkligen det. Om man jämför kanske teckningarna, reklambilderna han gjorde och gouacherna. Det är ju svårt att tänka sig att det är samma konstnär som har gjort de här olika varianterna, eftersom det är så olika stilar väldigt ofta. Och när vi tittar på honom så, vi får följa honom från början. Från det att han är ung konststudent och han målar abstrakt. Och lite grann är väl, man känner nästan att han tycker att det är lite jobbigt att gå på konstakademin där man förväntas måla på ett speciellt sätt. Och så har han upptäckt det abstrakta och kubismen, och han försöker sig fram där och leta sig fram i det här, de nya uttrycken. Men sen ser han en tavla av De Chirico. Ja. Och så blir det en vändpunkt i hans liv. Varför är det så viktigt? Den tavlan av De Chirico som han ser, Kärlekssången då, från 1914. Där
där säger René också själv att han, det är första gången han ser poesi i bild. Och att ja, när han ser den här målningen så hittar han någon typ av känsla som han sen vill gestalta i sitt måleri. Och de här objekten som finns i De Chirico-målningen, det finns ju ett huvud där som ser ut som kanske är marmor eller någonting. Också den här runda gröna sfären som är där. Det är ju också objekt som återkommer ganska mycket i Magrittes målningar sen. Den där sfären återkommer ju både lite här och lite där. Och det ser vi ju i olika former, i teckningar och sen i gouacher och sådär. Så vi känner igen det också ifrån de klara, färdiga konstverken. Ja, och den där sfären, den ska ju faktiskt föreställa en typ av bjällra. En sån här bjällra som satt på hästarna. Sen tänker jag att det är ju en verkligen en helhetsbild av konstnären. Vi ser honom då ifrån den här ungdomsåren när han målar på ett speciellt vis och hur han på olika sätt utvecklar sitt måleri och hur olika objekt som den här bjällran till exempel återkommer i verk efter verk efter verk. Och han placerar in det i olika miljöer och får det att framstå på olika vis. Men jag tänker också att det är också en bild av honom som person. Jag tänker att vi ser honom som reklamtecknare. Det är ju brödjobbet han ägnar sig åt. Och vi ser honom också som konstförfalskare. Du måste berätta, det är ju ett alldeles unikt objekt ni har. Ja, det är väldigt roligt och det är ju också... ja. Säkert vanligare än vad man tror, att det finns mycket förfalskningar i konstvärlden. Och just den förfalskningen vi har här nere, den är ju faktiskt en kombination av två målningar. Vänstra halvan av målningen är en och högra är en annan som man då har fört samman på ett sätt. Sådär. Och det är några år under andra världskriget som man sysslar med det här, när de är lite ekonomiskt utsatta och det är en av hans gallerister som först visar honom en falsk Picasso-teckning då, som han har tänkt att sälja. Och då får ju Magritte den här idén att han ska genast gå hem och göra ett par stycken. Och då gör han en liten tits igen. Ja, precis. Och det är ju en enorm teknisk skicklighet som han visar också när han förfalskar. Ja, det är det verkligen. Och kunna hantera det där klassiska oljemåleriet och sen de här liksom, modernare gouacherna och teckningarna. Det är en stark kontrast och en bred skicklighet, absolut. Jag vet ju och jag hör ju att du tycker väldigt mycket om Magritte. För dig som person, vad är det som är det roligaste med den här utställningen? Jag tror det roligaste är att man får ju se en väldigt... stark person bakom de här målningarna. Man kommer väldigt nära hans, kan man säga, ganska torra humor på något sätt. För det finns ju väldigt mycket humor i de här målningarna också. Och det var ju ganska tuffa tider när han levde. Han levde ju dels genom första och andra världskriget. Och humorn har ju alltid varit ett bra sätt att värja sig mot otryggheter och osäkerheter så. Ibland är den ganska burlesk och ibland lite smått ekivok, den där humorn. Ja, den är ju det. Ja, det där ekivoka och det är lite burleska visar ju sig mycket i de olika illustrationerna framför allt. Vi möter alltså Magritte i en massa roller. Dels förstås som konstnär i egen rätt, men han är ju också reklamtecknare. Det får vi se prov på. Vi ser honom som konstförfalskare då inte minst, men också... som illustratör, han illustrerar ju många av de unga, nya författarna. Han illustrerar André Bretons manifest. Hur är han som illustratör då? Som illustratör är han, vad ska man säga? De illustrationerna som utmärker sig mest är väl de som är från hans Renoir-period. När han tecknar på ett sätt som är... ganska likt Renoirs sätt att måla på helt enkelt. Och de är ju också lite åt det erotiska hållet lite grann. Vi ser ju en stor flygande fallos genom målningarna och lite liknande motiv. Och någonstans så känner man ett litet fniss som ligger där också. Ja, man gör ju det. Och jag tycker också det är viktigt här att
lyfta fram hur viktiga de här andra medlemmarna i den belgiska surrealistgruppen var för honom. För René Magritte är ju faktiskt den enda målaren i den här gruppen. Nej, just det där nära samarbetet, det märks inte minst också i breven som skickas mellan de här kamraterna där man föreslår namn på konstverk och René Magritte inte minst pratar om olika konstnärliga problem han har och vad han håller på med just nu och hur han tänker sig hur saker och ting ska se ut. Men ganska utförliga teckningar och sådär också. Det är ju ganska roligt med de här problemen, om man nu ska kalla dem för problem egentligen. För det handlar ju också väldigt ofta om just ett objekt då. Och problemet med objektet kan ju handla om hur en stol ska gestaltas till exempel, så att den inte ska verka för normal eller likgiltig. Så. Många av gouacherna vi har här nere är ju lösningen på problemet. Så problemet med huset eller problemet med stolen, det finns ju faktiskt en lösning väldigt ofta. Och då ser vi ju ofta också vägen fram till den där lösningen. Och det är väldigt roligt att studera hur han har tänkt, hur han vridit och vänt. Och det ser man också i några av breven vi har här nere, att när han börjar skissa på de här problemen med lösningarna så börjar det ofta med en liten teckning på glaset till exempel och ett litet streck. Och så fortsätter det sådär. Och till sist så växer ju det här strecket och blir någonting annat då som påverkar glaset på något sätt och kanske blir till paraplyt eller vad det nu är vi ser. Så man ser inte bara hur lösningen växer fram i texten utan också i de här små skisserna. Då. Och det är ju oändligt roligt. Ja, det är alltid väldigt fascinerande tycker jag när man får se idéprocessen hos en konstnär. Det är ju otroligt att kunna fånga en idé och kunna presentera den på ett sånt här sätt också. Det är nästan mer intressant än det färdiga resultatet tycker jag. Jag tror att Magritte hade gillat att besöka skulpturparken i Pilane. Och parken, den ligger bara en kort sträcka från Akvarellmuseet i Skärhamn. Det första man ser när man kommer dit, det är Anna. En 14 meter hög skulptur av den spanska konstnären Jaume Plensa. Anna, hon blickar ut över nejden och kanske vakar hon över de initiativrika kvinnor och män som låter kulturen ta plats i det offentliga rummet. På snirkliga gångvägar så möter du den här säsongens konstnärer som exempelvis belgaren Johan Kreten och den brittiske konstnären Tony Cragg. Men det är kanske ändå Anna som gör att man vill komma tillbaka hit om och om igen. Och nog påminns vi om Magritte, där Anna svävar över berget. Gillar du det här? Tryck då på gilla-knappen och glöm inte att prenumerera.